mycket. Välkomna tillbaka. Programmet heter Fenomen. Programmet som inte liknar någonting annat ni kan se i tv. Nej, inte ens vi i produktionen vet ju faktiskt riktigt vad som ska hända när Uri sätter igång. Förra veckan till exempel så började ju en stendöd dator att fungera. Massor med klockor sattes igång. Helt otroligt. Vi fick in massor med sms och filmer och telefonsamtal. Kolla på det här. Där uppe går sekundvisan. Helt otroligt. Fika. Så jag dör. Det funkar. Den här klockan fungerar inte batteriet på. Men den tickar. Och så att den rör sig. Och den rör på sig. Ja, den funkar fortfarande, den här klockan. Jag var helt död innan vi gjorde det här. Jag höll hårt och vi skrek jättehögt här hemma. Och nu funkar klockan. Mm.